Hur många tisdagsbullar så att säga bakar ni då? Ja, du, vi gör väl, om vi säger färdiga semlor gör vi nog, så tippa gissningsvis kring 1000 idag. Och då innefattar det ju den vanliga vetesemlan då, vinesemlan, den osöta semlan och även några glutenfria semlor. Vilken går bäst? Ja, det är ju den vanliga vetesemlan. Ja. Hetvägg? Hetvägg, ja, bland annat. Heter det ju för. Ja. Har du hållit på i många år och bakat sådana här semlor? Ja, det har ju funnits så länge som jag har jobbat. Och du har jobbat hur länge då? Jag har jobbat sedan slutade skolan 1974. Sen dess har det blivit några stycken, så det är 30 år nu. Alltså ni bakar bullarna en dag innan då? Nej, vi har bakat bullarna idag på morgonen. Ja, vi har bakat dem i ugnen. Vi har ju förberett så de har stått över kyl under natten här nu då. Så. Och ni började klockan, vad ska vi säga, 4-tiden? Ja, ungefär. Ja. Gjorde vi. Ett hårt jobb ni har, du. Ja, det är ju de här timmarna på morgnarna som är tuffa. Ja. Ja, det. När kan du sluta på dagen då? När man är färdig. Ja, det blir ungefär. Ja, det kan bli. Det är väldigt skiftande. Det kan. I vissa undantagsfall så kan man ju gå hem vid 2-3-tiden, va? Men många gånger så blir det längre. Vad innebär light när det gäller semlor? Ja, det, i vårt fall så innebär det då att vi har en vetebulle då som vi då har sötat med fruktos istället för socker. Vilket då ska vara ett snällare sötningsmedel för en diabetiker. Sen använder vi då en speciell mandelmassa som också är framtagen för att den ska vara mot diabetiker. Grädden har vi osötad och den använder vi till, vi använder alltid osötad grädde. Sen har du ju då det feta i grädden kan man ju egentligen kanske ifrågasätta, men för en diabetiker, men jag vet utav sådana som har diabetes att när de har ätit en light-semla och sen tagit sina prover så har det visat bra värden ändå för dem. Så det har varit positivt att få höra.